Det stormar nu kring Liberalernas partiledare Johan Persson efter att Aftonbladet avslöjat hur han har stora ekonomiska intressen i säkerhetsbolag med ordningsvakter. L-ledaren driver samtidigt den politiska frågan om att staten borde finansiera fler ordningsvakter. Aftonbladet skriver om hur Johan Persson har ekonomiska intressen i ett företag i säkerhetsbranschen. De uppger att han äger cirka 10 procent av företaget KB 18 Företagsförädling enligt den senaste årsredovisningen. Företaget uppger att de äger och driver ett dussin bolag. Ett av de bolagen är bevakningsföretaget Securus som bland annat erbjuder ordningsvakter. Aftonbladet rapporterar att bolaget ser positivt på möjligheterna att växa de lagändringar som har gjort det enklare för privata företag att kunna komplettera myndigheternas trygghetsarbete på ett effektivt sätt bidrar till det ökade behovet, står det i årsredovisningen. Liberalernas Johan Persson har tidigare talat sig varm om den stora invandringen till Sverige och även hyllat den mångfald som invandringen fört med sig. Så sent som 2019 opponerade han sig mot före detta partiledaren Nyamko Sabonis uttalande om att mångkultur inte är att eftersträva. Att Sveriges stora invandring skulle innebära kraftigt ökat kriminalitet och otrygghet är däremot något Johan Persson inte talat lika mycket om, men vilket han nu försöker motverka genom fler statligt anställda ordningsvakter. Det här är inte första gången partiledaren för Liberalerna är i blåsväder. Den tidigare partiledaren Jamko Saboni fick stark kritik efter att Svenska Dagbladet avslöjade att en public affairs-konsult fick henne att driva igenom krav som skulle gynna hans uppdragsgivare på Scania.